tiden, år 194 till 1050 efter Kristus. Om ni tror att alla som bodde i Norden under vikingatiden var vikingar, har ni fel. Det var bara de som plundrade som kallades vikingar. Och egentligen vet jag inte varför det kallas vikingatiden om de flesta var bönder och jägare. Männen på vikingatiden arbetade ofta som bönder, men också som smeder, jägare, vikingar och handelsmän. Kvinnorna på vikingatiden jobbade med att spinna, baka, göra lerkrukor, väva och passa barn. Kvinnorna hade väldigt mycket makt på grund av att de hade nyckeln till matförrådet. Man brukar säga att vendeltiden, en del av vikingatiden som fått namn från en gravplats i Uppland som hette just Vendel, var den tidigaste delen av vikingatiden. Handelsmännen och vikingarna reste ända till Amerika och västra Asien. I Amerika byggde de den första kolonin i världen. Araberna hade långa särkar. Särkar var ett slags klädesplagg som man kallade arabernas länder för särkland. Vikingarna plundrade både Vinland och särkland, men ibland köpte de och sålde de trädar och olika varor. Vikingarnas skepp var smala och hade små körar så man kunde dra upp skeppen enklare. De flesta människor som levde på vikingatiden hade mjöd som favoritdryck. Mjöd påminner väldigt mycket om dagens öl. Vikingatiden slutade med att fler och fler blev kristna och slutade plundra.